Det finns ingen huvudduk i Koranen. Den första delen. Författaren Firas al-Munir. Målet med den här boken är att bevisa att den heliga Koranen aldrig krävde att kvinnor skulle täcka sina huvuden, som de traditionella juristerna hade fabricerat. Eftersom Koranen förbjuder en troende att ta något annat än Koranen som en religiös källa, vilket jag bevisade i en annan bok, Koranen förbjuder att betrakta profetens beteende som lagstiftning. Vilka är de kroppsdelar som en troende kvinna bör täcka? Denna fråga har behandlats i mer än en sura i Koranen. Ibland hittar du en sura där en kvinnas kroppsdelar föredrog att täckas, och ibland bara det som måste täckas. Låt oss börja med sura An-Nur. Vi tog ner och påtvingade denna sura. Dessutom tog vi ner mirakulösa verser i den med syftet att du ska meditera. 1. Sura An-Nur. Frasen vi förde ner kom i pluralform, eftersom det är ordspråket från det högsta himmelska rådgivande rådet, som bland dess specialiseringar är frågor relaterade till universums fysiska lagar. Ur denna aspekt representerar det de högsta möjliga förmågorna hos människor, när de en dag når de högsta nivåerna av vetenskaplig utveckling. Enligt den koraniska jargongen blir det märkbart att få ner det som ursprungligen tillhörde metafysiken. Att tillämpa det på sammanhanget för dessa verser säger oss att när en person studerar resultaten av att implementera de sexuella buden från Koranen, kan han upptäcka lämpligheten av dessa bud till den sexuella verklighetens natur. Förutsatt att medlen är tillräckligt vetenskapligt avancerade. Det är vad jag förklarade i detalj tidigare på YouTube. Att fälla är inte riktat mot en specifik grupp, som framgår av följande vers. Vi tog ner järn, vilket ger människor stor styrka och fördelar. 25. Sura al-Hadid. Det högsta rådgivande rådet har tillåtit järn att existera på jorden i dess upplevda fysiska form, och inte bara som en energi vi inte ser, så att människor kan upptäcka och utnyttja denna metall. Eftersom att få ner strykjärnet inte riktar sig till en viss grupp, förblir verbet här oriktat. Av samma anledning nämndes frasen vi tog ner denna sura i den första versen av sura An-Nur för att beskriva suran i allmänhet. Det betyder att alla kommer att förstå denna suras betydelse, oavsett om de är troende eller icke-troende. Men vi möts i följande vers av samma sura med samma verb riktat enligt följande. Vi förde ner otvivelaktiga verser till dig. 34. Sura An-Nur. Verbet kom den här gången specifikt till de troende, eftersom alla verserna mellan den första versen och denna vers är bud riktade till gemenskapen av troende, eftersom endast de som tror att dessa verser kommer från deras Herre kommer att genomföra dem. Sedan kom följande vers. Vi tog ner otvivelaktiga verser. 46. Återigen, verbet här är inte riktat eftersom verserna innan är fria från bud och talar om universums fysiska lagar, som inte är riktade till en specifik grupp människor. Det är värt att notera att adjektivet otvivelaktigt och adjektivet mirakulos, som nämndes i de föregående verserna, båda är på det arabiska språket härledda från en språklig rot, vilket är klarhet, förutom att den första består av 6 bokstäver och den andra av 5. På Koranens språk betyder klarhet i det första adjektivet verklighetens klarhet, medan i det andra betyder klarhet i källan. Verklighetens tydlighet i det första adjektivet bekräftade att attributet är äkta till 100%. Det vill säga, det är inte en metafor eller en relativ betydelse. Det är vad jag kallar det mättade adjektivet, som Moses sa, och fara, jag är en budbärare från världarnas Herre, så han kastade sin stav, och då var det en otvivelaktig orm. 104, 107, Sura al-Araf. Alla som såg denna orm tvivlade inte på att det var en riktig orm till 100%. Å andra sidan representerar denna orm ett mirakel, och därför är Moses en budbärare i kontakt med det himmelska riket. Det var det andra adjektivets uppgift som klassificerade ormens mirakel bland Mose 9 mirakel. Vi gav Mose 9 mirakulösa tecken. 101, Sura al-Isra. Källans klarhet i det andra adjektivet betyder klarheten av att tillhöra himlens värld, vilket representerar ett gudomligt mirakel.
Av samma anledning beskrivs de tidigare verserna i Sura An-Nur som obestridliga, eftersom vi kan förstå deras innebörd med 100% säkerhet när vi låter Koranen förklara sig själv, som vi gör i den här boken, med denna exakta metodik. Koranen motsätter sig i princip starkt påtvingande av religiösa bud på människor med våld. Staten har till exempel inte rätt att tvinga medborgare att be, fasta eller göra något liknande. Därför betraktade Koranen inte bön eller fasta som en skyldighet. Men specifika ämnen representerar religiösa bud, alltså, den som håller sig till dem förutsätts söka Guds tillfredsställelse i livet efter detta. Samtidigt, om han bryter mot dem, kommer hans straff att vara i livet efter det och av staten. Till exempel delar den islamiska domstolen ut arvet enligt Koranens lagar när den avlidne inte lämnar något testamente. Därför kallade Koranen arvsrätten för en skyldighet från Gud. Om han har syskon, då får hans mamma en sjättedel. En skyldighet från Gud. 11. Sura An-Nisa. Koranen definierar också hemgiften som en skyldighet, eftersom en man lovar en kvinna att han kommer att överlämna den till henne som en gåva vid äktenskapet. Men om man inte håller sitt löfte kan kvinnan lämna in ett klagomål till domstolen. Om ni skiljer er från dem, före förspel och efter att ni har ålagt er själva en skyldighet till deras fördel. 237. Sura Al-Baqara. Av samma anledning nämns ordet påtvingad i den första versen av Sura An-Nur, eftersom de bud som nämns i denna sura ska påtvingas människor av staten. Det är orimligt att låta en person gå ner för gatan helt naken under barns blick. Därför, efter den första versen, börjar suran omedelbart med rättsliga avgöranden. Äktenskapskvinnan, och som har sexuellt umgänge med henne, piska var och en av de 100 piskrapp. 2. Sura Al-Nur. Orden påtvinga och förpliktelse kommer från samma språkliga rot på arabiska. Om vi vänder oss till den 30:e versen finner vi att talet har ändrats till en annan form, som började med ordet säg. Det räcker inte med att föreslå en lag som straffar att titta på dem som inte vill synas när de befinner sig i en pinsam situation. Det måste också finnas moralisk utbildning. Det är därför Koranen alltid riktar ordet berätta till budbäraren Muhammed för att få honom att förstå att dessa bud inte räcker för att du ska behandla dem som om du bara vore en informator, så du säger dem till människor en gång. Det skulle dock vara till hjälp om du också behandlade dem som pedagoger och predikanter. Därför bör varje predikant upprepa dessa bud för de troende. När det gäller frasen säg till de troende att sänka sig från sin visuella uppfattning, kommer handlingen att sänka här att nämnas med rösten i 2 fall. Gör din promenad målmedveten och sänk din röst. 19. Sura Luqman. Här åtföljs handlingen att sänka av prepositionen från. De som sänker sina röster i Guds sändebuds närvaro. 3. Sura Al-Hujurat. Medan här är handlingen att sänka inte åtföljd av prepositionen från. Eftersom den första versen talar om ditt beteende i livet i allmänhet, eftersom det finns ett fall där du inte bör höja din röst. Det är skadligt för människor att höja rösten. Att till exempel höja rösten i vissa situationer tyder på arrogans, som vissa mobbare gör när de höjer rösten för att visa att de är starka och skrämmer människor. Att höja rösten i sådana situationer förbjöds av den första versen, och därför sa versen innan den. Allah gillar inte varje stolt arrogant. 18. Sura Luqman. I andra fall kan det vara till hjälp för människor att höja rösten, som att skrika för att varna föräldrar om att deras barn är på väg att falla. Prepositionen från nämns inte när de troende samlas kring budbäraren i andra versen. För det är inte korrekt att den troende höjer sin röst i budbärarens närvaro. Oavsett om det var ett uttryck för arrogans eller till och med i ett hjälpsamt syfte. Här är artighet viktigare än att få några förmåner. I den koraniska jargongen gör prepositionen från betydelsen av den sänkande moralen, medan utan den är sänkningen fysiologisk. Eftersom kommandot att sänka sin visuella perception kommer med prepositionen från, betyder det att inte titta på människor i ett tillstånd de inte gillar att ses. Om du till exempel går på gatan är det inte korrekt att stanna vid ett hus och observera dess invånare.
Därför talade de 3 verserna som föregick detta bud om uppförandereglerna i grannskapet. Några av dem, som inte mediterade på Koranen, förklarade sänkningen från den visuella perceptionen genom att säga: den troende måste sänka utrymmet mellan sina 2 ögonlock en aning när han ser en kvinna avslöja förbjudna delar av sin kropp när han går på gatan. Denna tolkning är felaktig eftersom den föregående versen inte handlade om syn utan visuell perception. Koranen skiljer tydligt mellan ögat och visuell perception i många verser, inklusive: vi har gjort helvetet till en lämplig plats för många människor, och främmande varelser, de har ögon som de inte uppfattar visuellt med. 179, Sura al-Araf. För att uppnå visuell perception behöver människor ögonen som medium. Vissa har dock 2 ögon och behöver inse vad de ska uppfatta genom dem. De kunde ha använt medlen för att uppnå ett bättre resultat. De ser men behöver inse vad de ser för att nå sanningen. Samma sak för versen som talade om att sänka från rösten, eftersom det inte stod sänk från din mun, utan snarare talade om resultatet, vilket är rösten, inte medlet. Versen varnar dig för att social klassificerar att rikta din blick på människor som ond. Det är det enda som är förbjudet i Koranen angående titta. Men om någon inte stör sig av att titta på honom, så har du inte fel. Även om du tittar på de förbjudna delarna av hans snedstreck hennes kropp, så länge hans snedstreck hon avsiktligt avslöjar sig själv, kommer hans snedstreck hon att straffas i det här efter, inte du. Om vi fortsätter att läsa den 30 versen, finner vi att den säger: de borde skydda sina könsorgan. 30 Sura al-Nur. Eftersom talet före och efter denna mening är relaterat till blicken, betyder det att män måste hålla sina privata delar från blicken, nämligen penis, pung och anus. Dessa delar måste skyddas helt, baserat på de typer av skydd av könsorganen som förklaras i min bok The Truth of Prayer in the Quran. Du får inte ens bära åtsittande kläder som beskriver konturerna av penis och pungen. När det gäller versen som kom efter denna vers, är den specifik för kvinnor. Och säg åt de troende kvinnorna att sänka sig från sin visuella uppfattning och skydda sina könsorgan. 31 Sura an-Nur. Kvinnor här bör inte heller kränka människors integritet med olämpligt utseende. Dessutom är det inte korrekt att de bär åtsittande kläder som visar detaljerna i deras könsorgan, nämligen vulvan. Men versen gjorde saken mer detaljerad om dem genom frasen, och inte avslöja deras värdesaker, som vissa tolkade som att kvinnor skulle dölja sina smycken för ögonen. Andra hävdade att hon var tvungen att gömma de delar av sin kropp där hon bar det här smycke. Sanningen är att båda dessa tolkningar är felaktiga eftersom smycken, såsom halsband, ringar, armband och liknande, är vad Koranen kallar smycken, inte värdesaker. Det är han som har gjort havet lämpligt för dig att äta färskt kött och ta fram smycken som du bär. 14 Sura an-Nal. Av vad de bränner i elden för att få smycken. 17 Sura al-Radi. De 2 haven är inte av samma karaktär, och du tar fram smycken som du bär. 12 Sura Fatir. Därför är den som är uppfostrad bland smycken inte skicklig i dialogens konst. 18 Sura al-Sukruf. I den koraniska jargongen är värdesaker en sak och smycken en annan. För att förstå värdesakerna måste vi först förstå fickorna, som omtalas i samma vers enligt följande: och låt dem täcka sina fickor med sina kläder. Denna fras indikerar att täckning av värdesaker är att täcka fickorna. Frasen "och inte avslöja sina värdesaker" nämns 2 gånger i denna vers. Efter den första var tillståndet att täcka kvinnors värdesaker, även i åtsittande kläder. Efter den andra var människor, som fick se dessa värdesaker utan kläder. Fickorna på arabiska har flera betydelser, men de konvergerar alla till en betydelse i slutet, inklusive byxfickan, och allt som representerar en planhet mellan 2 framträdande saker. Dessutom i lexikonet över språkstandarder, en djupgående analys av alla de språkliga rötter som ordet ficka sannolikt härstammar från visar att de är relaterade till att gräva och håla eller samla och innehålla. Så det som kan innehålla något måste vara mer som ett hål eller ett tomrum, så det finns plats för något annat.
Därför relaterar alla betydelser i slutändan till hålet eller utrymmet mellan två saker. Även i den koraniska jargongen finner vi samma betydelse i följande verser. Tamuderna som grävde klipporna i dalen för att hugga den. 9. Sura al-Fajr. En av dem sa, döda inte Yusuf och kasta honom i gropen. 10. Sura Yusuf. Ställ handen i fickan. 12. Sura an-Naml. För handen genom fickan. 32. Sura al-Qasas. Fickan här, om den inte vore ett hål som alla fickor med kläder, hade han inte kunnat sticka in handen i den, för instickningen är mellan två framträdande saker. Därför är kvinnans värdesaker utrymmet mellan brösten och mellan skinkorna som sträcker sig till hela vulvan. Därför är delarna som ska täckas skinkorna, vulvan, utrymmet mellan dem och brösten. De områden som är platta och inte innehåller två framträdande delar, såsom övre bröstet eller nedre delen av ryggen, hör inte till värdesakerna. Därför är det onödigt att täcka dem. Enligt den koraniska jargongen är det första elementet som nämns i en lista grunden för att förstå resten av elementen. Därför är resten av kvinnans hålrum, såsom armhålan, örat, näsan, munnen och liknande, inte avsedda med dekretet att täcka. Eftersom vulvan är den första delen av en kvinna som nämns i den här versen, och som är ett könsorgan, indikerar detta att varje hålighet inte klassas med hennes värdesaker om det inte är ett könsorgan. Dessutom nämns vulvan också i slutet av denna vers för att bekräfta att det enbart handlar om könsorgan. Följande verser kommer att göra betydelsen av värdesaker tydligare. 1. Värdesakerna är unika, därför drar du till sig uppmärksamhet. Vi har gjort stjärnbilder på himlen och gjort dem värdefulla för åskådarna. 16. Sura al-Hir. Värdeföremålen här lockar betraktaren på grund av deras skillnad från vad som omger dem. Därför klassas en kvinnas ihålighet inte som värdefull, bara det som är unikt och omgivet av något utbuktande och attraktivt. 2. Att skilja från vad som är platt. Vi har gjort det som finns på jorden till jordens värdesaker, och vi kommer att göra det platt som öknen. 7. 8. Sura al-Kaf. Alla föremål ovanför jordens yta anses vara en av jordens värdesaker. Men när den dagen kommer jordens yta att bli platt och se ut som en öken, utan växtlighet eller livskälla. Därför, eftersom underarmen, överarmsbenet, benet och andra delar är platta och funktionslösa organ, klassificeras de inte som värdesaker. 3. Att vara en symbol för en förförisk kraft. Vår Herre. Du gav fara och hans följe, som kan leda människor vilse från din väg, värdesaker och pengar i denna världens liv. 88. Sura Yunus. De värdesaker som fara ägde skilde sig från pengar, så konjunktion skilde dem åt. Fara använde dessa värdesaker för att vilseleda människor från sin herres väg och förlitade sig på hur allvarligt deras förförelse och inflytande var. De liknar könsorganen hos en man eller en kvinna, som har en betydande inverkan när de riktas mot att korrumpera ett samhälle. Han sade, din utnämning är värdesakernas dag, och folket ska samlas på morgonen. Så gick fara bort och samlade sina medel för att blända, och sedan kom han. Samla dina medel för att blända och rada dig sedan horisontellt. De som strävar efter överlägsenhet har lyckats idag. 59, 60 och 64, Sura Taha. Fara kallade den dagen för värdesakernas dag eftersom han skulle samla alla sina medel för optisk illusion, som var hans värdesaker, för att visa sin överlägsenhet gentemot människor. Tänk på värdesakerna, hur speciella de är och inte finns hos alla människor. Därför är det inte benet hos en kvinna som skiljer henne från en man,
utan snarare hennes privata delar, som Koranen kallar värdesaker, som gör det. Visste han inte att Gud århundraden före sin födelse hade förintat den som hade mer krigföring och fler soldater än han? Så gick han ut till sitt folk med sina värdesaker. De som önskar livet i den här världen sa: åh, skulle vi ha något liknande det som Karun gavs, 78-79 Sura al-Qasas. Karuns värdesaker var många vapen och soldater. Föreställ dig det psykologiska tillståndet hos någon som ser Karuns värdesaker. Naturligtvis skulle han ha velat få vad Karun hade eftersom värdesakerna är fantastiska. En kvinnas hår kan inte kallas värdefullt för när en man ser det han inte sexuellt upphetsad, hur vackert det än är. Istället är en kvinnas värdesaker som Karuns värdesaker, genom att de är hur hon påverkar vem hon väljer. De som kräver att en kvinna täcker hennes hår för att det är vackert har inte studerat Koranen, som skiljer på skönhet och värdesaker i sin jargong. En kvinnas hår, ansikte, etc. är vackert. Dessutom har var och en av fåglarna, träden och allt i det här livet sin egen skönhet. Men Koranen förbjuder en kvinna att visa sina värdesaker, inte skönhet. Skönhet nämns i Koranen enligt följande. Han har skapat boskapen. Deras skönhet gör dig glad när de vilar och när du släpper dem, dessutom hästar, mulor och åsnor att rida på och värdesaker. 5, 6 och 8, Sura an-Nahl. Han ansåg att boskapens utseende, när de strövar omkring på betesmarkerna, är ett utseende av skönhet. Han nämnde värdesakerna direkt efter det, så man förstår att värdesaker är en sak och skönhet en annan. Eftersom en kvinnas värdesaker är ett av hennes mest framträdande medel för framgång i kärlekens värld, förknippas ordet värdesaker också med hängivenhet på vers. Och ni Adams ättlingar, ta era värdesaker vid varje andaktsevenemang. 31, Sura al-Araf. Jag förklarade i min bok The Truth of Prayer in the Quran att hängivenhet har flera betydelser, inklusive 1. Andakt under bön. 2. En hängivenhet som följer änglarnas väg i detta universum, för att förstå dess lagar så att vi till exempel kan åstadkomma vetenskapliga uppfinningar. Därför ber versen människor att beväpna sig med de förmågor som passar varje situation. Det råder dem att ha lämpliga förberedelser för att gå in i moskén för församlingsbönen och lämplig utrustning för att gå in i vetenskapliga laboratorier för att studera och upptäcka. Värdeföremål är alltså medel som är anpassade för det speciella målet som önskas. För att ytterligare bekräfta de som nämnts ovan korrelerade Koranen värdesakerna med typiska, inte skönhet. Den som blev lurad att tro att hans missgärning var värdefull såg det som typiskt. 8. Sura Fatir. Det övergripande resultatet av värdeföremålens illusion var typiska illusionen. Det är inte tillåtet för dig att ha kvinnor från och med nu, och inte heller att ersätta dem med fruar, även om du gillar deras typiska karaktär. 52. Sura al-Asab. Här är profetens förbud från ett framtida äktenskap, även om han träffade kvinnor som han beundrade. Versen nämnde inte deras skönhet, eftersom det som vanligtvis lockar en man till en kvinna är hennes typiska karaktär mer än hennes skönhet. Om en kvinna har ett vackert ansikte, till exempel, men hon har grundläggande defekter i sina kvinnliga delar, som Koranen kallar värdesaker, kommer detta sannolikt att vara en anledning att minska antalet män som kommer att tänka på att gifta sig med henne. Deras typiska karaktär gör att deras värdesaker är fria från defekter. Det vill säga, även om profeten träffade en kvinna som bar anständiga kläder, men hennes kläder beskrev vissa detaljer av hennes bröst, till exempel, som passade profetens smak, förbjuder versen honom ändå från att gifta sig med denna kvinna. Han kanske träffar en unik kvinna med en skönhet han aldrig sett förut, och hon attraherar honom djupt. Hur kan han avstå från en framtida nytta eller nöje som han inte känner till om han inte var författaren till tabun i denna skrift och fick befallning att avstå från dem precis som vi är befallda? Av denna anledning beskrevs paradisets kvinnor som typiska, inte vackra. De är typiska kvinnor med utmärkta egenskaper. 70 Sura ar-Rahman. Skönhet är mer närvarande i det här livet än typiska. Även fågeln är vacker, och ingen jurist förbjöd folk att titta på fågeln.
Vi stannar vid vers 31 för att fortsätta recitera den. De ska inte blotta sina värdesaker förutom vad som är lätt att uppfatta. Ordet uppfattad i Koranen har flera betydelser, men var och en har sin uttrycksstil. Den avsedda innebörden i denna vers kom på samma sätt i följande verser. Närma dig inte omoral, oavsett om det är lätt att uppfatta eller svårt. 151, Sura Al-An'am. Säg, min Herre har förbjudit omoral, oavsett om det är lätt att uppfatta eller svårt. 33, Sura Al-Araf. Innebörden av versen, de bör inte blotta sina värdesaker, utom vad som är lätt att uppfatta, är att de kvinnliga organen som nämns måste täckas med kläder. Det skulle dock inte vara något problem om kläderna var så tajta att de beskrev storleken eller formen på dessa organ. Följande vers stöder också ovanstående. De vet vad som är lätt att uppfatta från den här världens liv. Reflekterade de inte över sig själva? Reste de inte och såg slutet på dem före dem? 7-9, Sura Al-Rum. De flesta människor vet bara vad som är lätt att uppfatta från det här livet eftersom de inte tänkte och inte gick på jorden för att studera och upptäcka vad som är svårt att uppfatta, vilket är verkligheten i detta liv. Den som tittar på kvinnan som bär dessa kläder vet vad som är lätt att uppfatta från hennes delar, vilket gör att han kan få en uppfattning om vad som är svårt att uppfatta, vilket är själva organen utan kläder. Han har alltså bara en aning om hennes organ bakom kläderna, genom klädernas utsida. Men hans uppfattning behöver inte vara korrekt, eftersom han kanske gifte sig med den här kvinnan efter det och upptäckte att hennes kropp inte var som han föreställt sig. Han kan till exempel inte se huden ens genom åtsittande kläder. När det gäller vulvan är det inte korrekt för betraktaren att uppfatta någon information om den, så det är inte tillåtet att täcka den med åtsittande kläder. Även män som får se en kvinnas värdesaker utan kläder får inte se hennes vulva. Endast hennes partner har rätt att se hennes vulva, oavsett om de är gifta eller lever en kärlekshistoria enligt islamiska förhållanden. När Koranen talade om indirekt skydd av de privata delarna, vilket är att skydda sig från sexuell upphetsning som leder till användningen av de privata delarna för sexuellt umgänge, uteslöt den specifikt partnerna enligt följande. De som är beskyddande för sina privata delars skull, utom för sina makar eller konkubiner. 5,6 Sura Al-Muminun. Jag har bevisat i andra böcker med gott om bevis att prepositionen för alltid ger en indirekt betydelse i Koranen. När det gäller här, när versen talade om direkt skydd av vulvan från att titta, uteslöt den inte någon. De män som nämns i versen som får se en kvinnas värdesaker är vanligtvis felöversatta från arabiska, särskilt den första hanen. Han översätts som hennes man. Medan han i själva verket enligt den koraniska jargongen är den som hade sexuellt umgänge med sin fru och sedan slutade med det av någon anledning under lång tid, oavsett om det är genom överenskommelse mellan dem eller inte. Han är inte hennes man i vanlig mening, så Koranen gav honom en annan titel. Om vi går till slutet av samma vers hittar vi frasen. De ska inte få att deras värdesaker som de gömmer ska uppfattas. Sparkningen i Koranen består alltid av en rörelse, så frasen, de ska inte sparka, betyder att en kvinna är förbjuden att göra ens en rörelse om hennes mål är att avslöja en del av sina dolda värdesaker. Att sparka här är inte nödvändigtvis att sparka i marken, eftersom versen inte sa, de ska inte sparka till marken, och därför är det vilken rörelse som helst, även i luften. Eftersom den dolda värdefulla saken här är korrelerad med benens rörelse är vulvan av många anledningar, inklusive 1. Han nämnde vulvan i början och slutet av ämnet för att låta dig förstå att alla värdesaker är könsorgan, så att ingen skulle säga att näsborren till exempel är en av fickorna som måste täckas. Å andra sidan, att upprepa omnämnandet av vulvan anses vara en betoning på dess specifika tion unika. Det vill säga att det inte räcker att vulvan döljs helt om kvinnan är stilla, utan även när hon rör på benen. 2. Skyddet av vulvan som nämns i versen är dess döljande. Vad gäller resten av värdesakerna var det tillåtet att lätt uppfatta något från dem, så de beskrivs inte som gömda. 3. Förbudet här är att uppfatta denna del av värdesakerna,
inte se den. Eftersom brösten och skinkorna kan uppfattas, vad är det förbjudna att uppfatta? Bara vulvan finns kvar. När hon rör på benet är det därför felaktigt att kläderna stramar runt en del av hennes vulva eller att denna del blottas. Brösten kan inte ses eftersom de är täckta med ett plagg, men det går att veta form och storlek eftersom Koranen inte kräver att de är helt dolda. Eftersom verserna anser att täcka skinkorna på samma sätt som att täcka brösten, kommer den del som är förbjuden att täckas med åtsittande kläder att vara vulvan, vilket betyder att den gömdes innan benet flyttades. Frasen så att deras värdesaker, som de gömmer, kommer att uppfattas innebär att en kvinna juridiskt ställs till svars endast om hon medvetet drar åt kläderna runt vulvan. Att sparka här innebär att kvinnan gör avsiktliga rörelser som leder till att plagget som täcker vulvan blir tätt, som att göra det under träning. Eftersom kvinnan har rätt att utöva idrott, även inför män, bör hon täcka sina bröst och skinkor tillräckligt och insistera på strikt täckning av vulvan så att plagget inte sitter åt. Å andra sidan är armarnas rörelser inte förbjudna även om de låter plagget sitta tätt runt bröstet. Slutsats. 1. Skydd. Det är att helt dölja könsorganet för att inte ge någon information till den som tittar, oavsett om det är ett manligt eller kvinnligt organ. 2. Perception. Kvinnan måste täcka brösten, sulcus interna majus, skinkorna och sätesspalten helt, även om kläderna är åtsittande. När det gäller den övre delen av bröstet och den övre skinkan, om de är platta och inte har någon sulcus interna majus eller sätesspalt, behöver de inte täckas. När det gäller de återstående delarna av kroppen är det tillåtet att exponera dem utan kläder framför människor. Anta att en kvinna inte har hittat kläder som täcker just dessa delar. I det här fallet kommer hon att behöva vidta fler försiktighetsåtgärder genom att täcka dem mer för att säkerställa att de inte exponeras under en rörelse, till exempel. Eftersom versen här talar om minimum är det inte tillåtet, inte en millimeter mindre än denna gräns. Men om vi går längre än att prata om det minimum till det maximala som Koranen föredrar för kvinnor, så kommer vi att studera följande vers. O profet, säg till dina hustrur, dina döttrar och de troendes kvinnor att sätta delarna av deras ytterkläder tätt mot varandra så att de täcker mer. Det är det minsta som kan göras för att de ska bli kända och inte bli kränkta. 59. Sura al-Asab. Talet här är riktat till Muhammed som en profet, inte en budbärare. Det betyder att den som inte tar till sig detta råd inte hotas av straff i det här efter. Jag förklarade det i detalj i min bok. Koranen förbjuder att betrakta profetens beteende som lagstiftning. Dessutom är de verser som nämner syftet med kommandona väldigt få i allmänhet, och denna vers är en av dem, vars syfte är så att de ska bli kända och inte bli förolämpade. Det vill säga, kvinnan är inte skyldig att bära den klänning som nämns i denna vers specifikt, men hon kan uppnå det nämnda syftet med vilken klädsel som helst så länge den följer traditionerna i hennes samhälle. Eftersom Koranen är lämplig för varje tid och plats, har verserna vars detaljer inte passar alla tider och platser formulerats för att låta dig uppnå deras syften på det sätt du tycker är lämpligt. Den sista meningen i versen betyder att kvinnan på profeten Muhammeds tid bar detta ytterplagg för att hon skulle bli känd och inte bli förolämpad av människor. Att känna henne betyder inte att veta hennes namn utan vilken samhällsklass hon tillhör. Följande verser bekräftar denna betydelse. Utmattningen lämnar ett spår i deras ansikten, tydligt i deras utseende. 29. Sura al-Fat. Brottslingar är kända på utseendet. 41. Sura al-Rahman. Som du ser korrelerar handlingen att veta med utseendet, till exempel något i ansiktet. Det betyder att kunskap är genom ansikte, kläder eller liknande. Betraktaren kommer att veta om hon tillhör den klass av anständiga kvinnor som bär kläder som följer samhällets traditioner, eller om hon tillhör lägre kvinnor som bär den minsta lagliga klädsel som nämns i Sura al-Nur. För de vars kläder bara matchar det minsta är det naturligt för vissa samhällen att inte betrakta dem som överklassen. Även om minimumet inte bryter mot islamisk lag är den sociala synen annorlunda.
En anständig kvinna kommer inte att höra folk prata om hennes eller hennes handlingar så att hon inte blir kränkt. Koranen uppmuntrade kvinnor att klä sig i det som följer deras samhälles traditioner. Men om kvinnor kränkte dem skulle de inte straffas i livet efter detta, eftersom de hade på sig åtminstone det minimum som nämns i Sura al-Nur. Firas al-Munir.